Hallå kompisar och välkomna tillbaka till YouTube-kanalen. Jag har haft ett litet juluppehåll. But now I'm back. Video varje måndag. Så om du inte prenumererar, gör det. Klick på knappen. Klick på knappen. Gör det bara. I dagens video så ska vi prata om förra årets 2023s bästa smink för mig. Så jag har plockat fram en i varje kategori. Ibland har jag fuskat och plockat in två. Och jag har gjort mitt bästa för att välja produkter som har släppts under 2023. Men i de fallen då jag känner att det inte har kommit en ny favorit inom den kategorin, så kommer jag bara välja en som jag har använt väldigt mycket som har släppts innan. Is there anything else I'd like to say? Ja, solen håller på att gå ner så vi får se hur länge ljuset håller. Men jag tänker att jag ska babbla så fort som möjligt så att ni får bra kvalitet hela videon igenom. En sista grej innan jag hoppar in. Jag har på mig... inte allt smink som jag har som favoriter, men allt som jag har på mig är favoriter. So take a good look, because I'm about to talk about this shit. Första kategorin, primer. Och ja, den här produkten är inte släppt under 2023, men jag hittade ingen primer som jag tyckte om tillräckligt mycket för att prata om som släpps under 2023. Så det här är LH Cosmetics Shaping Light i Warm Glow. Och den här som ni kan se är ju... liksom, lever ju sina sista dagar, om man säger så. Det här är en, jag ska försöka klicka upp lite så att ni ser produkten. Man kan använda den som primer. Vad står det bakom? Luminous Light Reflecting Cream for a radiant and glowy skin. La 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 la. Multi-use, you're the creator. Exakt. Den är inte menad att vara en primer specifikt, men det är så jag använder den. Jag använder den under smink. Men man kan använda den som en highlighter. Du kan använda den som en ögonskugga. Du kan använda den på läpparna säkert, men den ser i alla fall ut så här. Det är en liksom glowig, varm kräm. Och den sitter så fint. Ett väldigt naturligt lyster på huden liksom. Och jag ska bara hämta en spegel så jag kan kolla här hur det ser ut. Jag har på mig den idag under foundationen. Och jag måste bara säga, foundationen är åt det mer... matta hudliknande hållet. Den är inte helt matt, men den är definitivt inte glowy foundationen. Men som ni ser så ser min hud väldigt glowy och naturlig ut. Kolla inte där jag har highlighter på också, men typ om du kollar i pannan och så ser du liksom att it's shining through. Och jag har, alltså i stort sett sen jag fick den, när kan det ha varit, någon gång under våren, använt den nästan varenda gång under min bas. Förutom om jag liksom har använt en väldigt, väldigt glowy bas och det inte har behövts. Så liksom även om jag har använt matta baser så har jag haft den under. För jag tycker att man får ett sånt glow from within. Den är så jävla fin och känns så fin på huden. Man blir helt mjuk liksom. Och sitter fint hela dagen under sminket. Om den har några primande egenskaper som gör att den håller bättre, det kan jag inte svara på. Men den är... sinnessjukt bra. Och det är dags för mig att köpa en ny, uppenbarligen. Den enda concealer som jag typ har använt sedan jag fick den. Jag har använt två concealers i år, men en har inte släppts i år. Och det är NYX Bare With Me Serum Concealer. Den är fantastisk. Och den andra concealern är Isadoras No Compromise. Och den är liksom, den är täckande. Den sitter fint under ögonen. Den creasar inte så mycket. Alltså alla concealers creasar lite på mig för att jag har veck under ögonen och då, alltså all produkt kommer att sätta sig där. Men den creasar minimalt. Den ser liksom inte torr ut. Den ser väldigt så här naturlig ut. Så jag kan hoppa in lite så att ni ser. Som ni ser där har den creasat lite. Och som sagt, det gör det på mig. Och det jag gör för att lösa det, det är att liksom bara putta bort det lite så här med fingret. Jag kan inte använda puder under ögonen. För att jag ser helt galen ut. Det blir alldeles för torrt på mig. Så... men just den här 5NC då, färgen som jag har, är liksom den perfekta färgen på mig. Den är väldigt fin. Det jag gillar med concealer, när det gäller färg just, underton och färg, det är att den ska kunna vara fin på mig både när jag är i mitt blekaste som nu och när jag får lite färg. Och det är denna. Den har då en kall underton, vilket jag gillar. Och den täcker, men den täcker inte för mycket. Det ser naturligt ut och sitter fint under dagen. Den har bara varit perfekt. Alltså jag liksom, men en concealer är så här, det är svårt att säga vad det är man gillar med den. Men så länge den inte har egenskaper som man inte gillar så är den bra. Så länge den inte creasar, så länge den inte ser torr ut, så länge den har en fin underton och matchar ansiktet,
Det finns fan inte många sådana concealers där ute, ska jag säga. Concealer är en av de svåraste kategorierna, i alla fall för mig. Och den här är ett så jävla självklart släpp i år, som jag tycker att alla ska testa. Och jag kom på en USP till. Den funkar superbra när jag ska täcka finnar, för att den har ändå medium täckning, vilket innebär att även om den kanske har fel underton för att täcka en finne, så täcker den så pass mycket, alltså den har så pass hög täckningsgrad att det funkar ändå. Den hörni. Sen går vi över till foundations, och här har jag faktiskt valt två. För att de är väldigt olika, tycker jag. Den första då, som jag tänkte prata om, har jag på mig idag. Det här är Kajas Front Row Foundation. Den släpptes i år. Det gjorde concealern förresten också. Den här är... Alltså jag liksom... Vad säger man? De amerikanska youtubersarna. De säger... I've been reaching for it. Alltså jag har liksom bara använt den hela året utan egentligen tänka särskilt mycket. Men sen när jag liksom satt och kollade då på alla foundation som jag har och vad jag skulle välja, så bara gud vad jag har använt den här. Och jag har älskat den, för att den är på mig idag då. Jag bara plocka fram en spegel en gång. Och det jag gillar med den är att jag har kommit på att jag gillar baser som har i alla fall medium täckning. Jag har svårt för baser som har låg täckning. Och den här har medium täckning. Och den är lite mer on the matter side. Men den är inte matt. Men den är verkligen inte glowy. Om ni tänker er typ, om du har väldigt glowy, lite glowy hud, lite matt. Så är den på lite matt, tycker jag. Så den är lite matt. Den har, vad ska man säga? Medium täckning, men jag skulle, alltså det finns ingenting med den som någonsin har satt sig på liksom någonstans att det ser torrt ut i mitt ansikte. Till exempel här vid näsvingarna, det är där jag brukar bli torr. Absolut inte, jag brukar se det lite här också. Absolut inte. Och liksom har jag en finne eller någonting som är lite torrt, typ som håller på att torka ut, så sitter den inte på det. Alltså det sitter så fint. Jag har verkligen älskat en lite mer... liksom bas åt det mattare hållet i år. Och det är vad den här är. Men medium täckning med så... jag vet inte. Enkel att använda bara. Behövs inte mycket produkt. Jag bländar ut den med en beauty blender. Sitter så fint med alla typer av primers. Håller länge. Alltså väldigt, väldigt bra hållbarhet på front row. Och på framsidan står det Airbrush Foundation. Det är verkligen det jag tycker att den gör. Jag tror att det är det som jag kanske är lite confusad med. Det jag tycker är matt. Det är inte så att den är matt. Utan den blurrar ut liksom på något sjukt sätt. Och det säger Bianca om ganska många av deras produkter. Men när det kommer till den här så håller jag verkligen med. Jag tycker att den blurrar ut huden samtidigt som huden ser hälsosam ut. Liksom. Så att... sinnessjukt bra, jag har färgen 2W just nu. När jag blir lite brunare så brukar jag gå till 3N. Jag älskar deras undertoner också. De är skitbra på undertoner för deras senaste bassläpp. 10 out of 10 can recommend. Nästa produkt är lite otippad. Det är Glossiers nya Stretch Foundation. Den var jättesmutsig för jag var med den i helgen när jag var på Daisy Beauty Awards. PS. Jag funderar på om nästa video ska vara en unboxing av Daisy Beauty Awards produkter. Och kanske typ en try-on också samtidigt som jag visar er vad jag har fått. Det vill säga, det kanske blir en svinlång video då. Men skitsamma. Under helgen så har jag haft med mig Glossiers Stretch Foundation. Den ser ut så. Jag har färgen medium 2. Och den här är en sån... som jag tycker då, om man pratar om det här spektrat som jag precis hade. Där det var liksom hudliknande i mitten... lite glowy, mycket glowy, lite matt, mycket matt. Så är den här lite glowy. Men har du en väldigt glowy bas under den som då. LH Cosmetics. LH Cosmetics Shaping Light. Då så blir den väldigt glowy. Jag ska visa en liten videosnutt. Jag filmar en reel i helgen. Eller så lägger upp en selfie där man ser liksom hur det ser ut. För då hade jag den plus den. Fucking fint. Alltså riktigt fin glowy bas. Jag kommer ihåg att jag såg den på Katie Jane Hughes. För hon gjorde reklam för dem. Jag ska lägga in, om jag hittar en bild eller det klippet ska jag lägga in det här. Och jag bara oj. Det där är liksom en sån produkt som ser ut som smör på huden. Och jag undrar om det bara ser ut så på video. Eller om det ser ut så i verkligheten. Och på mig ser det ut så även i verkligheten. Alltså den är som flytande smör på huden. Väldigt fint glowy. Sitter också länge. Jättefin. Alltså Glossier är också väldigt, väldigt bra på undertoner. Till exempel dock
Jag gillar inte stretch concealern i, som tillhör den här. Den släpptes ju för massa år sedan. Men jag gillar den här otroligt, otroligt mycket. Den är en så sjuk färgmatch på mig. Ni kommer se den när jag lägger upp det här klippet. Men det är typ min exakta hudton. Bronzer står då. Det här är också två. Och den ena är fusk. För att den ena köpte jag och upptäckte i år. Alltså i helgen. Och jag är blown away. Jag använde den typ. Ja, jag använde den första gången i lördags. Och sen idag. Så det är tredje gången jag använder den idag. Jag har på mig den idag. Men den släpptes förra året. Så att jag tar ändå med den. För att jag är blown away. Men det är inte det jag ska prata om först. Den första jag ska prata om är Gloss Gods Liquid Love Bronzers och Contours. Det här är den ljusaste av dem alla. Och det är alltså en flytande bronzer. Och de här fick jag, jag tror det var, oh jävlar, den släpptes i år. Jag fick den någon gång i mars då när den släpptes tror jag. Och jag har aldrig använt en flytande bronzer innan. Jag har använt en krämbronzer men inte en flytande. Och när jag fick den så tänkte jag, nu är den här, ja men som ni ser, typ slut. Jag ska försöka smeta ut lite på min hand men den är, ja där är det. Jag tänkte när jag fick den, jag bara, ni ser ju liksom hur pigmenterad den upplevs när man bara drar på den på huden. Jag tänkte bara så här, det här kommer jag aldrig kunna blanda ut. Det här kommer vara katastrof. Det kommer vara alldeles mycket pigment. För jag, när det kommer till bronzers och rouger, då gillar jag hellre lite mindre pigmenterad och att jag kan bygga upp den än extremt pigmenterad. Så jag måste gå in och jobba bort med beautyblender och liksom korrigera. Så jag tänkte liksom när jag såg den här att, ah, herregud, det här kommer ju vara katastrofalt mycket täckning och jag kommer få jobba hårt. Men alltså den blandar ut som en dröm. Jag ska visa bara lite här med det här nu på handen då. Ja, ni såg ju. Den ser så himla pigmenterad ut. Men den är så himla subtil och fin. Och den går att blanda ut med en med beautyblender. Jag gillar att göra med en borste för att den har inte så mycket täckning. Alltså beautyblender suger upp en del liksom. Sen kan jag gå in och bara jämna till det efter jag har blandat ut den med en beautyblender. Men jag brukar... blanda ut den med en borste. Jag brukar använda Gloss Gods. Jag tror det är M15. Annars skriver jag in vilket namn det är. Men det går jättefint med en beautyblender också. Alltså den lägger sig så jämnt. Så fint. Och det jag gillar med den är att den har en ganska varm underton. Alltså ganska varm underton åt det guldiga hållet. Vilket funkar för mig. Framförallt när jag har lite färg. Men just den här färgen som är den ljusaste då. Jag kan skriva in namnet på den. Den funkar för mig. Alltså både när jag är som mitt ljusaste. Som mitt brunaste. Och jag blir ganska blek på vintern som ni ser nu. Nu kanske ni inte tänker på det för jag har smink på mig. Men jag blir, alltså. Om man har fair, light, light to medium, medium, medium to dark och dark. Så är jag, alltså i mitt blekaste på vintern så är jag ändå light. Light to medium. Vilket är ganska ljust. Det är mycket ljusare än vad många tror att det är. För någon anledning så upplevs jag som brunare än vad jag är. Men så jag skulle säga att är du fair så kan det vara lite svårare med den här. Men jag vet att Maggan tycker om de här och hon, så hon måste uppenbarligen fått den här att funka. Men jag tror att den kanske är lite för varm i undertonen för någon som är väldigt, väldigt, väldigt ljus och som inte har en typ olivunderton som jag har. Skitsamma, nu valde jag på. Den är jättefin. Och sen så har jag då också gillat den mörkaste färgen som heter You Like Sunshine. Jag gör moles med den. Och man kan göra en eyeliner med den, man kan använda den i brynen, du kan använda, alltså de här, de är egentligen multi-ljus. Men just som bronzers så är de, jag tror att det här är min tredje i år. Andra eller tredje som jag tar slut på. Vilket ju uppenbarligen är ett väldigt gott betyg. Sen så har vi då den här som jag köpte häromdagen. Den är redan skitig, mycket bra. Det här är Makeup by Mario's då Soft Sculpt Transforming Skin Enhancer. Jag har den i färgen Light Medium. Och Maggan gjorde ju en try on. Hon gjorde ett full face of Makeup by Mario. Hon har inte testat någonting. Och hon älskade den här. Och sen har jag sett att hon har använt den i flera videos. Och jag bara tänkte så här, det är någonting som jag ska köpa när jag går förbi Sephora så är det den. Och det gjorde jag när vi var på Sephora i fredags. Så som jag sa. Jag har köpt den på denna sidan om året, men den släpptes förra sidan om året. Och jag har bara använt den två gånger. Men den, alltså, ni fattar hur mycket en produkt imponerar. När man har använt den två gånger. Och den... Man älskar, alltså jag älskar den mer än någonting annat hela förra året. Förutom då Gloss Gods då. Den är...
så himla bra för mig nu när jag är så blek. För att den har en ganska så låg täckning skulle jag säga. Men den är absolut byggbar. Och nu när jag är så blek så funkar det så bra. Som sa, glosskod som ni såg är väldigt varm underton. Den här är lite mer on the neutral side. Men den är ju absolut inte kall. Den är inte en kontorfärg. Utan den är lite mer neutral. Det enda som jag inte tycker om med bronzers, det är när de går till röda hållet. Om jag tar ett exempel. Så typ, ni vet ju att jag i alla år där har älskat Kajas Glow Bronzer. Och jag har ju den i Gold Coast. Vilket jag tror kanske är den ljusaste färgen. Eller den näst ljusaste färgen. Och den har en väldigt, väldigt guldig varm underton. Men sen så fick jag för mig i somras. Ja, men jag är ganska brun så jag kan lika gärna köpa Antigua. För Gold Coast var slutsåld. Antigua har en mycket mer röd underton i bronzers. Och ja, det funkar inte på mig. Det ser katastrofalt ut. Och jag var lite rädd att den här skulle vara det. För att om du jämför den med till exempel Glossgård så, som är väldigt guldig, så är den ju inte guldig. Men den är neutral, vilket funkar på mig väldigt bra när jag är i mitt blekaste. Så att jag har på mig den just nu. Den är otroligt naturlig, ganska låg täckning. Det är ju en krämbronzer, så att den ger ju liksom en väldigt så lystrig finish på huden. Och man kan typ inte överanvända den. Den är så fin. Alltså den känns också som, en gång vi pratade om att någonting kändes som smör. Och som ni ser nu då, där har ni ju liksom, ser ni hur ganska lågpigmenterad den är. Men jag älskar det. Och jag tror bara liksom att jag kan använda den här fram tills jag får lite färg. Och sen så kan jag bara ta medium istället för light medium. Och då kommer det funka väldigt, väldigt fint på min hud. Det här är det enda rouget jag har med. Och det är nästan i stort sett det enda rouget som jag har använt sen jag köpte det i april, maj någon gång var det. Det här är Fenty Beautys Kilowatt rouge och highlighter, det är det både och. I färgen Ginger Binge och Moscow Mule. Och som ni ser så är det Ginger Binge som jag har använt mest. Och den är också på mig idag. Och jag har använt den mest för att den, alltså Moscow Mule, den är jättefin. Men den är lite för glittrig, den är väldigt så highlightig. Så de gånger jag har använt den så har jag använt den på ögonlocken faktiskt som en ögonskugga. Den är så fucking fin på mig. Alltså om jag vill se rosig ut. Samtidigt som det, ni har ju väldigt mycket skimmer i sig så att den ger även highlighter. Alltså det är liksom lite så, rouge och highlighter i ett. Men jag såg en... Det finns en makeupartist som jag följer som heter Vilda Feste. Jag länkar den här, eller visar, jag länkar henne i descriptionen, men jag kan visa hennes konto här. Hon gjorde en look på Köpenhamns Fashion Week. Hon är också min vän by the way, alltså vi har umgått så när jag bodde i Köpenhamn. Men vi känner inte varandra jätteväl, skitsamma, ingen bryr sig. Hon gjorde en look på Köpenhamn Fashion Week. Där hon gjorde en så här typ, lite så här. Modellerna skulle ha lite så här, vad ska man säga, lite varm, röd, auburnig look liksom på kinderna. Och hon använder såklart MAC, för hon jobbar för MAC. Och MAC Cosmetics är inte cruelty free, så jag kan inte köpa deras produkter. Men då gick jag in på internet och bara dupe till den här MAC blushen. Och då hittade jag den här. Så den släpptes inte förra året. Men det finns ingenting som har släppts förra året som har imponerat jättemycket på mig. Jag använder glosskodsrougerna jättemycket också. Alltså de som är i samma rå, vad heter det? De är i samma linje, produktlinje. De ser ut som bronzerna. Men de släpptes ju inte förra året. Tror jag inte. Om de... gjorde det så gör de också en favorit. Men det är egentligen de två rouger jag använt som mest. Jag har använt lite Kaja rouge och så. Jag har använt någon Kylie rouge. Men ingenting slöts förra året. Och ingenting har imponerat på mig så mycket som den här. Den är så perfekt för en light till medium hudton. Om man vill ha det lite nypta. Men mer åt det kanske liksom rosa röda hållet. Alltså. Chef's kiss. Ingen av de här släpptes förra året. Det jag började med att säga. Förutom paletten. Det kanske jag kan ta sen. De här två produkterna är väldigt lika varandra. Det är två kräm highlighters. Och det är egentligen i stort sett den enda typen av highlighters jag använder. Men jag måste bara säga att 2023 har inte varit ett highlighterår. Jag har ju liksom, som trenden har gått så har jag också gått mot en mer hudliknande och en liksom lätt matt finish på min hy. Så jag har många gånger, kanske 7 av 10 gånger när jag sminkat mig, inte ens använt en highlighter. För att jag har velat ha den här väldigt cleana looken liksom.
Men när jag använder en highlighter, och det här har ju varit fallet i många år nu, då använder jag en kräm highlighter för jag gillar det svettiga glowet. Jag vill inte att det ska synas att det är en highlighter, så jag har två här. Delvis har jag Westman Ateliers, vad heter den? Lit Up Highlighting Stick i pärla. Och den här är tyvärr limited edition, men alltså den här förpackningen. Det här är ett väldigt dyrt märke för er som inte är bekanta med Westman Ateliers. De säljer ju, i Sverige så säljs de endast på Kao Parfumeri, vilket är ett lite finare parfymeri som har sinnessjukt bra märke. Men då, Westman Ateliers är ett makeup brand som är startat av makeupartisten Gucci Westman, som är halvsvensk och halvamerikan. Och hon har jobbat jättemycket med alltså såna jättestora plåtningar, med stora fashionhus globalt, och jobbat mycket med runway och så. Så Westman Ateliers är hennes märke, och den här highlighten då, pärla, är en, jag ska swatcha de här bredvid varandra på handen så att ni får se båda. Det är en, exakt det jag älskar, en sån här highlighter. Den ser svettig ut och den har en lite mer varm, guldig underton helt enkelt. Och sen så har vi då Kajas Dewy Stick i Do It Yourself. De skrapas bort här för jag använder så mycket. Och de har bara en färg, och den är också, alltså, ni ser, den ser nästan ut som ett balm liksom. Men den är också den har typ ingen underton egentligen. Den är väldigt neutral. Men den är otroligt, otroligt den ser bara ut som att man har varit ute och sprungit typ. Så där längst ner har ni den. Jag hoppas att ni kommer se båda. Och sen Westmans då är lite mer varm och lite mer glittrig, men ser exakt lika fin ut på huden. Jag hoppas verkligen att ni ser att längst ner är Kaja, och så precis ovanför är Westman. Men som ni ser så har den är nästan inte ens varm i undertonen. Den är faktiskt nästan lite tvärtom, för den heter ju pärla, så den är lite rosa, men den är inte så kall rosa tycker jag, utan den är lite så här champagneig rosé ros. Ja, ni fattar. Älskar den. Båda jättefina. Och ingen av dem släpptes nog förra året, jag är ganska säker på. Sen går vi in i puder, och det är samma sak här. Ni vet ju om att jag inte använder mycket puder. Och jag använder inte puder under ögonen. Men, som jag sa än en gång, i och med att jag har gått mer åt en typ light matt finish på huden, så har jag börjat pudra under året lite i pannan, och lite typ längs näsvingarna här. Kanske lite på hakan. Och så får jag till den här väldigt mjukt matta finishen. Och jag fick ju hem ett helt paket med Fenty Beauty i början av året också. Det var någon gång i februari eller mars tror jag. Och fick välja ut allt jag ville testa för att kunna göra ett full face. Jag kan länka den i videon. Och jag fick med mig då, vad fan heter den? Invisimatte 2.0 pudret. Förlåt, den här är skitsmutsig, för jag doppat någonting smutsigt i den. Men den funkar precis lika bra. Och när jag öppnade den så tänkte jag så här, förlåt, men också just att den här har liksom en, typ en rosa blå underton. Det kommer aldrig funka för mig. Så fucking fin. Alltså, nu har jag inte använt den idag alls, för att jag använder en ganska matt foundation, eller som jag sa, semi-matt. Men den är jättefin på mig, och den mattar liksom inte ner för mycket, så att det inte rynkor, så inte torr ut, utan den sitter väldigt, väldigt fint under dagen. Så, om jag får välja ett puder som jag börjat att testa under 2023, så är det detta. Nu glömde jag ändå hämta den, även om jag tänkte hämta den, så jag får lägga in en bild på den istället. En produkt som inte är ny för i år, men som är ny för mig, och det vet ni väldigt väl. Jag har tjatat om den här så jävla mycket. Det är Brow Game Cosmetics Brow Lifter Wax. Och det är det enda jag använt. Och jag köpte två burkar. Första köpte jag när vi var i Frankrike i maj. En Maggan Obsession som har blivit en Nats Obsession. Så hade jag två burkar, och jag tror varje burk kanske räckte mig 2 månader var. Så maj, juni, juli, augusti. Och sen i augusti, september, oktober kanske det var någon gång. Så tog det slut. Och sen dess har jag börjat använda Rapids Brow Lift Soap. Och den är precis lika bra. Så jag har två egentligen produkter. Jag tror inte någon av dem släpptes under förra året. Men det skillnaden med den här är att du måste tillsätta vatten. Så att det blir ett ytterligare steg av någonting som kan gå fel. Förstår ni vad jag menar? Är du väldigt, en person som är van vid att använda den här typen av produkt, då är det inga konstigheter. Den är skitbra, den är 10 av 10. Men det som gör det enklare med Brow Game Cosmetics är att det är
Ja, men det är ett vax så du behöver inte tillsätta någonting, så du kan bara dra på det rakt på ögonbrynen och så behöver du inte tänka mer. Men jag gillar ju uppenbarligen den laminerade looken, så den här typen av produkt är sånt som jag älskar. Och Brow Game Cosmetics är en 10 av 10, funkar varje gång, smular inte, håller hela dagen. Förresten, setting spray har jag inte valt någon, för att jag har inte använt någonting annat förutom Urban Decay's All Nighter och Kajas Glow Spray. Den ena, Urban Decay's, använder jag när jag vill att sminket ska sitta. Och Kajas använder jag när jag vill lägga till lite mer glow, om jag kan känna att det är för matt för just då, eller att det är någonting som inte funkar. Så att jag kommer inte välja någon setting spray i år. Jag tycker att jag har inte testat någonting som har släppt som jag tycker det är tillräckligt bra. Vi kör då ögon. Ska vi börja med paletter då? Okej. Den bästa färgglada paletten som har släppts i år, det är utan tvekan Gloss Gods What's Your Power paletten. Och den ser ut så här. Och jag jobbar ju jättemycket med Gloss Gods, det är ingen nyhet för er. Men det här är, alltså om jag skulle vara en palett, så skulle det här vara jag. Ni vet ju hur mycket jag älskar färgglada ögonskugga, det är min grej, färgglatt och glitter. Och här i har man ju då både en matt och en glitterversion av den skuggan. Alltså jag har gjort så mycket looks med den här. Jag ska försöka putta in ett par bilder. Men jag har säkert gjort 10 looks på Instagram med den här. Och typ 20, jag har använt den kanske 30 gånger själv. När jag bara har sminkat mig, för att jag älskar den så mycket. Så att, och det är ganska mycket. Med tanke på hur många paletter jag har, så är det väldigt mycket, hög användning av palett. De är så krämiga, de är så fina, de är så enkla att blenda, de har så fina undertoner, de är så färgstarka. Alltså de är allt. Allt. Och för jag tycker att det är en väldigt bra pris för en sån här stor palett med så här många ögonskuggor. Jag tror den kostar typ 429 och sånt där. Den, alltså utan tvekan, ingen konkurrens vinner. Sen vill jag bara nämna en liten också, för den har jag börjat använda mycket nu på senare tid. Den här släppts ganska nyligen. Det är LO Cosmetics Siren Song. Vill man ha glitter, men man vet inte riktigt var man ska börja, och man vill ha något som är enkelt, då ska man ha en ganska krämig glitterskugga. Och det är både Gloss Gods och LH Cosmetics. Men man kanske vill ha något lite mindre och inte så intimidating som en sån stor palett. Då kan jag verkligen rekommendera den här. Den här gröna använde jag ju i helgen då till en väldigt fin grön look som jag gjorde. Jag kan lägga in en bild. Sinnessjukt fin. Ska jag välja en neutral palett? Än en gång, inte säker på att de här släpptes i år, men förmodligen förra året. Så är det Kylie Cosmetics Bronze Palette, tror jag att den heter. Och när man öppnar den då, så ser den ut så här. Och samma sak där, jag fick nog ett full face av Kylie skickat till mig. Och ja, har ni kollat den i YouTube-video så ser ni att jag är ganska underwhelmed med de flesta produkterna, inklusive paletten som jag testade. Jag tror att jag testade den här fast i en annan färg. Alltså det var en lite så här lilaaktig. Jag kommer ihåg att jag bara, gud vad tråkig den är. Jag är så tråkig, jag tyckte att den här då lavendelila paletten var. Och sen så la jag undan den här också, bruna, och jag testade inte ens den i den videon och gick vidare med mitt liv. Och sen än en gång, som jag sa innan, jag har liksom reached for it. Och har gjort jättemycket fina neutrala looks med den här i år. Bland annat en jättefin brun sminktricket look som jag älskade. Då använde jag mig av Unmatched och Tan Notes jättemycket i hela den looken. Och gjorde en monokromatisk brun look. Med så fin blandning av matta, från ljus till mörk, och ett par stycken skimriga då. Tror att jag kanske använde den här till när jag gjorde den här latte makeup looken. Alltså, jag använde jättemycket i år. Så att verkligen den finaste neutrala. Och sen så vill jag bara nämna en palett som inte är ögon, så den kommer lite random nu. Men det här är då Hourglass Ambient Lighting Edit Unlocked palett. Och Hourglass släpper de här paletterna varje år. Och varje år har de en ny illustration på sig. Så de gör det liksom i samarbete med en illustratör. Jag vet inte om de använder samma tjej varje år. Eller om de använder en ny illustratör. Men i år släpptes då maneten, leoparden och ormen. Och jag tror att leoparden då är mellan mediumfärgen. Och jag måste bara säga, tigen som släpptes förra året har jag använt jättemycket. Den gick i mycket mer varma toner. Alltså typ en väldigt typ orange, rouge. En väldigt, väldigt guldig varm highlighter. Alltså otroligt varmt. Det här året så är mediumpaletten inte så varm. Däremot har de i år lagt till en bronzer. Det hade de inte förra året. Så här har du liksom ett
puder med lite skimmer i, men kan användas för setting puder. Här har du en highlighter, här har du tre rouger och sen har du en bronzer. Alltså de här har ju folk gått bananas för i år och förra året. Det är en lite dyrare palett, men du har också alla typer av, alltså vad heter det, färgade basprodukter, alltså bronzer, rouge, highlighter och puder i. Så det är ganska mycket produkt i. Och en viss procent av försäljningen går till, jag kommer inte ihåg vilken, men jag vet att det går till en djurrättsorganisation som ska bekämpa, är det djurtester? Jag kommer inte exakt ihåg. Men det är någonting, någon typ av djurrättsorganisation som en del av pengarna går till, så det känns ju också lite bra. Hourglass, jag älskar Hourglass som märker, jag har många favoriter därifrån, det vet ni redan om. Den här är jättefin baspalett som jag har använt massor. Om man vill, typ ska resa, vill ha med sig någonting enkelt eller bara är en person som gärna har allting samlat i ett. Jättefina undertoner, jättefina färger. Otroligt lyxigt formulerade puder som ser väldigt lyxiga och fina ut på huden. Och jag menar, för att inte prata om förpackningen liksom. Sinnessjukt. Och en spegel i, så att, väldigt praktisk också. Sen då, vi var ju egentligen på ögonskuggspåret. Så låt oss fortsätta på ögon. Jag har tre stycken flytande ögonskuggor som jag älskar. Det här är LA Cosmetics Sparkle Liquid Eyeshadows. Och om jag får välja en färg så är det definitivt den här. Lite varmare färgen. Den heter Flirt. Den här heter Tease och den här heter Delish. Och de är så jävla lätta. Ska visa er nu. Så här gör man. På sitt ögonlock. Och sen så bara. Nu ser jag ju inte vad jag gör här uppenbarligen. Ruttar man ut. Så här. Och sen när den här torkar ner, då sitter den. Den kommer inte creasa. Den kommer inte fejda. Den kommer inte falla under ögonen. Den kommer att se ut exakt så som den gör när du applicerar. Den kommer den se ut tills att du tvättar av den. Alltså det är en helt sinnessjuk formula. Och den är byggbar, den är jättefin. Den går att lägga bara på liksom ögat som den är. Den går att lägga på en ögonskugga. Jag älskar dem här så mycket. Alltså vill du ha ett glitter, men du kan, you can't be fucking bothered att hålla på med puder. De här. LH är ju ett pangmärke. Jag älskar ju LH överlag. Så är det ju. Nu ska vi prata om mascara och eyeliner. Sen ska vi prata om läpp. Och sen är vi faktiskt klara. Jag har ju garanterat glömt någonting jag älskar här i. Men så är det ju alltid. Mascara. Kajas Twist Me Up. Den här släpptes i slutet av 2022. Men jag fuskar lite. Jag har på mig den idag. Så ser den ut. Jag gillar en ganska fluffig look. Jag vill ha mycket produkt i. Mycket produkt och volym. Längst. Vad heter det? Fransroten. Och sen vill jag att det ska fada ut fint. Som en lite lash. False lash effekt liksom. Det ska vara lite wispy. Och det är exakt det jag får den här. Jag använder mig absolut inte av. Den har ju sina fyra modes. Man kan ju ändra på. Jag vet inte om det kommer se någonting nu. Men man kan ju ändra på hur borsten ser ut. Den går från ganska typ. Vänta lite nu. Den kan gå från ganska så rak. Edgy, sassy, cute. Classy. Ja, här är den helt rak. Och när du snurrar upp den till edgy, vilket är moden jag alltid har den på, vilket är den då mest spridna moden, så är den väldigt vriden. Jag använder inte med absolut inte den funktionen. Och jag kan inte positivt ha sett någon skillnad av den. Jag har testat de olika några gånger, men jag har inte sett någon skillnad. Men ett, jag får effekten av hur jag vill att den ska se ut. Två, den är inte vattenfast, men den sitter hela dagen. Och det, mina vänner och mina ögonfransar, ska jag säga, händer inte särskilt ofta. Jag har ju en favoritmascara av all time som jag använder dagligen. Och det är Isadoras Build Up Volume Waterproof Mascara. Och den har jag använt i åredag. Och liksom är alltid min go-to. Men den släpptes ju typ cirka 1979. Så den är ju absolut ingen nyhet. Men den här släpptes då i slutet av 2022. Jag använde den massor. Älskar effekten, långvarigheten. Smular inte under ögonen. Och sen är ganska enkel att tvätta bort. För att den är inte vattenfast. Ja. Sist men inte minst har jag en eyeliner. Och jag packade ner den. Och sen så gjorde jag min smink. Och sen såg jag att det inte alls är en favorit. Jag har försökt. Men jag har ingen favorit eyeliner. För att de som jag använder. Det är Isadoras Flextip. Än en gång. Har funnits sedan cirka 1979. Och det är liksom den som jag använder mest. Och jag hade fått för mig att jag hade liksom börjat älska flyliner igen.
Men nu gjorde den mig så illa påminn om att jag tycker inte om det den gör, som är svinstörigt, är att den funkar jättebra. Jag älskar den här typen av, alltså jag vill inte att tippen ska vara för smal, för då får jag jobba jättelänge. Och jag vill inte att tippen ska vara en sån här, nu vet när det är små hårstrån, utan jag vill att den ska vara en sån här lite svampig tipp, och den ska vara ganska lång. Men problemet med den här är att du kan inte bygga på den här, när den har torkat och du försöker måla till, då blir det antingen helt stelt och torrt och det händer ingenting, den torkar ut. Eller så typ rycker den med sig en bit av eyeliner som redan har torkat ner. Förstår vi? Du kan inte bara förlänga liksom. Så att skit i den. Den var inte alls en favorit längre. Läpparna. Jag har en. Först och främst läppolja. Jag har en. Och den har jag med för att den, är inte heller, den har inte heller släppts i år. Det är Kylie's Lip Oil. Alltså, kolla på den här applikatorn. När jag applicerar med den här, för då ser den stor, och kolla hur fluffig den är. Då känns det som att jag applicerar läppolja med ett moln på mina läppar. Och formen är fantastisk. Den är väldigt, väldigt mjuk. Nästan som en kräm, som en tjock kräm på läpparna. Fucking love this shit, yeah. Jag har en. Så läpparna lanserades i år. Det här är då Isadoras all-in-one lip liner i färgen Creamy Brown. Och den här kommer idag. Jättefin, neutral, brun underton. Som ger mig en väldigt fin nude läpp. Krämig, men när den väl torkar ner så sitter den så jävla fint. Årets favorit... läppglans, det är två stycken, inte lanserade i år. Jag tänker inte tjata om dem särskilt mycket, för ni vet redan vad jag tycker. Men den ena är då Hourglass Glossy Balm i färgen Mist. Det här är faktiskt som en hybrid mellan ett läppstift och ett läppglans. För att den ser ut som ett läppstift, för att den har täckning och färg. Hur ni ser här. Eller det känns som ett läppstift, snarare så. Absolut inte klibbigt, utan bara krämigt. Men den ser ut som ett läppglans, för den är väldigt dansig. Jag vet att den kostar skitmycket. Det är typ 400 spänn för en läppprodukt. Det är sinnessjukt. Men jag tycker att det är värt varenda krona. En annat läppglans som jag älskat. Jag har insett att jag är en läppglansgirlie. Jag trodde inte att jag var det. Men jag har insett att jag är det, för att jag hade bara ett favoritläppstift. Och även det var så här, det är jättefint, men jag... Och de gånger när jag skulle använda läppstift så kommer jag ta det läppstiftet. Men jag använder typ inte läppstift så mycket, för att jag använder läppglans så mycket. Och så min andra favorit är Fenty Beauty's Fenty Glow Gloss Bomb. Så lite glittigare version, lite varmare versionen. Så otroligt att alltså den här färgen på mig är där, så fin, varm. Luktar gott, älskar applikatorn, älskar formulan, inte klibbig än en gång. Bara återfuktande. Och sen då, så blir det ju min sista produkt för årets favoriter. Och det är ett läppstift. Det här är H&M Beauty, nytt för år då. Satin Icon Lipstick i färgen Heart on Fire. Och egentligen är det inte färgen som jag tycker om så mycket. Det är jättefin röd, och jag har använt den en del. Utan det är mer förpackningen och formulan som jag älskar. Deras då satin formula är jättefin på läpparna. Sitter så fint, det är ett bra pris. Lyxig liksom metallförpackning med en sån klickgrej. De har ju då gjort om förpackningarna för hela H&M Beauty. Och har en mycket mer cool och edgy stil. Älskar de har gått med rött. En väldigt H&M röd. Jättefin. 10 out of 10 can recommend. Finns alltid på H&M. Bara springa in och köpa deras egna. Ja, fin på läpparna. Helt enkelt. Nu har jag slut på energi. Jag hade redan slut på social energi, för jag har varit på Expo i helgen då. Skönhetsmässa. Men nu är det helt slut. Jag vet inte om ni kan se Hank här. Ser ni honom? Nu sitter han och kliar på sig själv. Han är jättetrött, för vi har varit ute massor. Hej älskling. Hej Bobby. Är du jättetrött? Åh. Hej älsklingen. Har du örat vänt på dig? Är du så deprimerad? Han orkar inte ens reagera på mig. Det var det. Jag har funderat på om jag kanske ska göra en favorit med hudvård och hårvård. Men jag vet inte. Ni kan väl kommentera hur ni känner. Vi ses nästa video.